Hej på er! Det är dags för ett nytt avsnitt av Vegan-TV. Och denna vecka har jag gjort om lite schemat för att ha tid att göra den här julspecialen som ni har frågat efter. Så idag ska jag prata lite om hur jag gör när jag firar jul som vegan. Jag ska prata lite om hur man kan handskas med jobbiga släktingar. Jag ska prata lite om mina bästa recept för julbordet och lite julklappstips och lite annat smått och gott. Så vi kör igång tycker jag. När man firar jul som vegan så måste man nästan vara lite beredd åtminstone på lite sneda blickar och skeptiska frågor från släkt och vänner. Jag själv har ganska tur på den fronten för jag har väldigt förstående släkt och vänner som jag redan har berättat för er. Men att vara vegan på en så stark tradition som julen och hålla på och ändra och fixa med saker som har varit samma i så många år i rad är ganska provocerande. Så att det är inte konstigt om folk blir lite skeptiska eller undrande. Men mitt största råd är att inte dra igång några stora etiska diskussioner på självaste julafton utan svara pedagogiskt på frågorna du får, förklara att det är så här du har valt att göra därför att du tycker så här, men försök att vara så icke-anklagande som möjligt. Försök inte att lasta över någon skuld på någon annan utan förklara bara hur du gör och låt de andra göra som de gör. Och vill du sen ge en liten pik eller vill att någon ska läsa på lite mer så kan du ju passa på att ge en julklapp i form av till exempel boken Äta djur eller en prenumeration på en vegetarisk tidning. Till exempel, det är ett bra tips. Sen när det kommer till julbordet så är det ju såklart väldigt kul om man som vegan kan få vara med och äta av det mesta. Och för mig är julmat väldigt, väldigt viktigt. Jag älskar julmat, det är typ det bästa som finns. Så därför har det varit väldigt viktigt för mig personligen att hitta bra alternativ. Så jag har ändå samlat på mig några ganska bra recept med åren. Så att jag tänkte dela med mig lite till er. Så här kommer en liten lista på mina favoriter och jag har lagt länkarna till själva recepten i beskrivningen här nedan. Så att kolla där om ni hör någonting som ni känner känns intressant som ni skulle vilja laga. Okej. Först ut såklart den heliga julskinkan får ju man inte missa på julbordet. Och här finns det två alternativ. Antingen så kan man köpa en julskinka och det finns till exempel Astra aporna har en väldigt bra julskinka som det heter. Eller så finns det en version som heter Vintergrisen som också är vegansk. Så man kan googla det. Jag tror att det går att beställa hem, men annars så finns det också på ganska många olika hälsokostaffärer och sådana ställen. Det andra alternativet till julskinka är att grillera kålrot och jag vet att det låter fett tråkigt men det blir faktiskt väldigt gott. Det här har jag faktiskt testat själv och det går faktiskt lika bra att ha på mackan med lite senap och lite äppelmos eller vad man nu brukar vilja ha sin julskinka. Så det är faktiskt ett tips och det är också väldigt prisvärt. För en vegetarisk eller vegansk julskinka som man köper kan vara ganska dyr. Så kålrot är också ett bra alternativ. Tomtegröten är väldigt lätt att ersätta. Du gör den helt enkelt på exakt samma sätt som vanlig tomtegröt men du ersätter mjölk med sojamjölk och grädde med vanlig grädde om du vill ha grädde i. Och annars är den ju typ vegansk. Sill, det här är ett av mina allra bästa recept. För jag har alltid varit ett stort fan av senapssill och typ löksill och olika sillsorter. Så vegansk sill har blivit en av mina specialiteter. Och jag har bloggat om det här förut. Men för er som inte har sett det receptet så kommer jag såklart länka. Men det du gör i kort och gott är att lägga in aubergine istället för sill. Och det blir faktiskt fantastiskt likt vanlig sill. Jag tror inte att det är så himla många som skulle känna skillnad om de inte visste att det var aubergine. Så det är ett stort tips. Sen
Sen alla de här typ köttbullar och prinskorv och sånt, det går ju att köpa färdigt. Astraporna har även där väldigt bra alternativ. Jag skulle säga att jag personligen tycker att de är godast. Men sen finns det också till exempel Hälsans kök. Jag tror säkert att ICA har någon variant. Korn har säkert också någon variant, fast de är inte helt veganska utan de innehåller äggvita, kan vara bra att komma ihåg. Ja, men det finns färdiga. Det går såklart att göra själv också, speciellt olika sorters köttbullar. Men jag brukar vara lite lat och köpa på jul eftersom det finns så mycket annat som måste lagas. En annan favorit för mig på julbordet är grönkål. Jag älskar stuvad grönkål, det är typ det bästa jag vet. Och det är också väldigt, väldigt lätt att göra veganskt, obviously. Det är bara att använda sojagrädde istället för vanlig grädde. Så är du hemma, typ. Så det är väldigt lätt. Och generellt så är tillbehör väldigt ofta veganskt. Alltså bröden kan man ju alltid äta, typ senapssås, äppelmos, sylter och sådana grejer. Så att sådana grejer brukar man inte behöva fixa så mycket själv. Men när det kommer till julbord så det blir ju ganska mycket jobb om du själv är vegan, men du vill ju ha de här alternativen. Så att det kan vara bra att typ satsa på att köpa färdiga produkter så du slipper jobba så mycket själv. Och som jag sa tidigare i ett avsnitt, att det är fett bra att ta med stora portioner så alla får smaka på hur god veganmaten kan vara. För det är ett väldigt bra tillfälle att visa upp att vi veganer också är ganska vanliga. Vi äter ungefär samma sak fast det bara är mycket bättre för både hälsan och miljön och djuren och allt. Så det är någonting att tänka på. Sen när det kommer till julgodis till exempel så är det otroligt lätt att göra nästan allting veganskt. Knäck, det är bara att byta ut grädde mot sojagrädde. Ischoklad är veganskt om du använder vegansk mörk choklad. I princip typ Mozartkulor är ofta veganskt också om du använder vegansk nougat. Alla typ såhär Rocky Roads och sånt där, om man tar bort marshmallows och sånt med gelatin i, så är det ofta också veganskt. Eftersom blockchoklad, bakchoklad som man kan köpa på ICA är vegansk om du köper den mörkare versionen, vilket ofta är i julgodis. Så att göra olika praliner och ischoklad och knäck och sånt, det brukar vara hur lätt som helst. Och samma sak gäller till exempel lussekatter och pepparkakor. De flesta pepparkakor, jag tror typ alla pepparkakor som du köper på ICA är veganska. Och lussekatter och så brukar också vara veganska. Och annars när du bakar själv så är det bara att baka med sojamjölk istället för vanlig mjölk. Och margarin istället för smör. Så blir det veganskt. Så att sådana saker är väldigt lätt att bara byta ut. Det behöver man inte tänka så himla mycket på som vegan. Så det är väldigt skönt. Ja, men det var väl det om julbordet. Som sagt bara har jag massa recept och länkar här nere i beskrivningen, så se till att kolla in dem för att det är ett hett tips. Och annars så tänkte jag bara slå ett slag för att ge, som jag sa tidigare, att ge bort julklappar som verkligen betyder någonting. Till exempel ett fadderskap för WWF eller medlemskap i Djurens Rätt. Då får man ofta en liten gåva att ge bort också. Typ en tygkasse eller en bok eller någonting. Till exempel prenumeration på veggotidningen som jag sa innan. Äta djur, skitbra bok om djurindustrin. Man kan också beställa ett inspirationspaket helt gratis från Djurens Rätt. Så det kan ju vara som en liten minipresent till någon som man tycker borde få lite inspiration att bli vegetarian eller vegan. Ja, det var mina tips om hur man kan fira jul som vegan. Jag hoppas att ni fick svar på alla era frågor, och fick ni inte det så är det såklart helt okej att mejla eller kommentera. Jag svarar gärna på allt. Och annars så hörs vi nästa vecka då jag ska prata lite om en vegansk livsstil. Alltså inte om hur man är vegan genom vad man äter utan också genom sina handlingar och vad du använder för produkter och vad du konsumerar och så vidare. Så som sagt, ha det så himla bra tills dess, så hörs vi då. Hej då!